Och två av målen gjordes av Rikson Mansiamina. Vi gratulerar till målen och till en bra match. Tack så jättemycket. Tack, tack. Hur ser du på din egen insats? Det var helt okej. Det var roligt att få spela. Tycker hela laget gör en bra match. Vi gör det vi har tränat på under de här tre veckorna sedan vi har varit igång. Så det var bra. Vad betyder det för egen del att få göra två mål i A-laget? Det är alltid kul att göra mål. Så det kändes helt okej. Du, vad säger du om målen då? Det första, det var över linjen men inte med så mycket, va? Nej, exakt. Men det viktigaste var att bollen var inne. Men det andra du gjorde, det var snyggt. Det satt högt i nättaket. Ja, exakt. Sundgren sa till mig att jag skulle skjuta upp den i nättaket nästa gång jag fick chansen. Så jag försökte väl göra det. Hur ser du annars på framtiden här och din roll i AIK? Nej, men jag krigar på varje träning och gör mitt bästa. Sen är det upp till Rickard vad han gör. Men jag krigar på, det gör jag. Har du några egna uppsatta mål gällande seniorlaget? Målet är alltid att få spela matcher såklart. För det är så man utvecklas. Men man börjar med träningarna, sen så tar man det därifrån.